Tjena. Det ringer någon annan innan jag struper dig. Hej allihopa! Missledande titlar och elaka försäljare är ett ofta förekommande problem på Blocket. Då kör vi. I alla fall för Ville. Hej, jag heter Jocke, Anders, Stefan. Och jag ringer angående cykeln som du säljer på Blocket. Ja. Hallå? Hallå? Jag ser att du säljer en Crescent cykel. Men jag är intresserad av tvn som man inte ser på bilden. Jo, det står att det är 28 tum hatthylla. Är det något thailändskt märke eller? Vilken vill du ha? Svarta eller andra? 200. Men ingår det vinterdäck om man köper den eller? Hur många hästkrafter har cyklarna då? Ja. Men är du dum i huvudet? Nej. Alltså jag frågar. Hallå? Har du min cykel? Det är en modell motorcykel det där. Vadå modell? Alltså det är en brun rand på sätet. Vad är det för något? På bilden? Nej. Hur många hästar har cykeln? Alltså du försöker lura mig eller? Lura? Ja, jag vill ju ha en motorcykel. Jag förstår inte vad du säger. Det kostar 650 en steg och andra kostar 400. Hur snabbt kan du cykla? Turbo? Är det bra bild och så? Jag säljer inte någon TV. Men det står ju 28 tum. Du bara nej, men det är ingen motorcykel, men det ser ut som en motorcykel. Ja, men det är ju en motorcykel om det var den motorcykeln. Ja, men du kan ju inte åka på den. Cykeln har 28 tum. Ingår det DVD och video och så eller? Hur snabbt kan du köra med cykeln? Du kan komma idag eller? Vill du ha adressen eller? Om man kör så jättesnabbt med alla hästar den har liksom. Och sen så kör man in i en vägg. Då skulle man köra rakt igenom, tror du det? I ett varuhus typ. Det vet jag inte, du. Det är svåra frågor som jag har ingen aning om det. Ja, men där har du slagit fel nämnden. Nej. Jag har slagit rätt. Det är en grön, svart, gul motorcykel som det står nummer 2 på som du kan åka på. Ja, men sån har inte jag också. Då har du ringt ner. Men du sa ju att du hade den fast det var en modell. Jag säljer en cykel och en hatthylla. Jag säljer ingen TV. Men vadå, är det på grund av min identitet eller vadå? Förlåt, den ser jag ju inte på telefon. Modell motorcykel säljer jag, sa jag. Ja, så man kan åka på den eller kan man inte åka på den? Eller jag fattar inte. Jag förstår inte vad du säger. Okej, hejdå. Va? Nej. Skämtar du? Jag vill ha cykeln. Men jag vill inte betala så mycket. Ja, det är ju kvalitet liksom. Man får lite vad man betalar, som man brukar säga. Så att vill man ha... Ja, det är ju om man ska gå på en tjock TV då. Men... Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Vill ni se mer av Ville kan ni kolla på förra veckans matthandlaren. Glöm inte att gilla och dela den här videon så ses vi nästa gång.